God dag, herr Jacobi. God dag, fröken Bergerus. Jag hoppas att... Vad gäller saken? Jag undrar om hans högvärdighet biskopen möjligen... Han skriver predikan och får inte störas. Då är det kanske möjligt att få tala med fru biskopinnan. Biskopinnan är opasslig och vilar på sitt rum. Och får inte störas. Min mor är utgången och själv har jag inte tid. Men det är möjligt att hans högvärdighet skulle bli förargad om jag... Vad gäller saken? För några månader sedan, noga räknat i november, var hans högvärdighet vänlig nog att föreslå mig en liten affär. Verkligen? Det kan jag inte påminna mig. Nej, naturligtvis inte, fröken Bergerus. Hans högvärdighet förskonar säkert sina närmaste från så triviala bekymmer. Vad skulle min bror ha för bekymmer som kunde angå er, Jacobi? Ack, fröken Bergerus, tvinga mig inte att bli vulgär. Jag ska vara uppriktig, herr Jacobi. Jag tycker att ni är en obehaglig människa. Jag har varken tid eller lust att inlåta mig på ett samtal med er. Farväl, herr Jacobi. En penningförlägenhet. Förlåt? Er bror, hans högvärdighet, biskopen befann sig i penningförlägenhet. Kan jag sätta mig? Inte där. På något egendomligt vis. Jag vet inte varför, så uppskattar jag ju rätt fram er. Och jag uppskattar inte ert lismande, herr Jacobi. Vad har ni alltså för affärer med min bror? Inga affärer alls, vitt jag vet. Ni är ganska trött på era gåtor. Säg mig vad ni har på hjärtat och försvinn. Jag måste först få tala med hans högvärdighet. Det gäller pengar. Massor med pengar. Är min bror skyldig er pengar? Nej, tvärtom, kära barn, tvärtom. Så här ligger det till. I november ville hans högvärdighet låna pengar. Tråkigt nog har juden vissa principer, till exempel att aldrig låna ut pengar till kyrkans män. Då erbjöd biskopen ett köp. Jag skulle få köpa den där kistan för en rimlig summa. Jag avböjde. Alltså, jaha, ni avböjde? Jag avböjde dumt nog eftersom jag ångrat mig. Jag skulle inte önska mig något bättre än att få köpa den där kistan. Nästan till vilket pris som helst. Nästan. Jag hämtar min bror. Vi har ju sagt att det blir större när jag skriver min predikan. Herr Jacobi är här igen och vill köpa kistan. Alltså, han biter sig fast om ohyra. Jag hämtar dig om några minuter. Ta av dig skorna. Förlåt mig. En gammal mans beklagliga olägenhet. Förlåt mig, sjukvårdighet. Ni vill köpa kistan? Just precis så är det. Nå, vad betalar ni? Det står här på pappret. Ni tycks ha ångrat er avsevärt. Jag har kanske en intresserad köpare. Jag blir naturligtvis lurad. Er högvärdighet är oförhindrad att säga nej och blir alltså inte lurad. Har ni pengarna med? Pengarna? Alltså pengarna, köpesumman. Ja, naturligtvis er högvärdighet. Jag har de stora sedlarna här. Jag ska se. Här jag har... Jo. Titta här. Titta dem fram. Ge mig pengarna. Naturligtvis. Om er högvärdighet ger mig sitt värderade namn på kontraktet, inte sant? Ni ursäktar kanske att jag avlägsnar mig. Jag kommer att sakna er, fröken Bergerus. Jag förutsätter att ni inte tar mer annat än det som tillkommer er. Misstankar återfaller på den som tänker om. Thank you.
försöker lite försäkra som att jag inte bär bort någonting annat än det som tillkommer mig. Varsågod. Jag vill bara lämna tillbaka köpehandlingen och underskriva. Varsågod, sitta. Jo, vad sägs om tavlan på vägen där? Ett vackert och dyrbart arbete. Skulle den intressera? Beklagar mina resurser för ögonblicket en smula ansträngda. Hur står det till med biskopinnan? Tack för den vänliga frågan. Biskopinnan är opasslig. Den plötsligheten bekommer henne illa. Det skulle inte vara möjligt att personligen få framföra... Jag beklagar. Jag förstår. Här är ett brev från gamla fru Ektal till biskopinnan. Jag ska överlämna det. Det är allt för älskvärt. Jämtesvig! Vi förbannade vedervärd! Jämtesvig, du trodde att du skulle lura mig, va? Det här ska du ånga in på benknotorna! Ditt vedervärdiga kroknästa! Lugna dig! Lugna dig! Det här svinet försöker stjäla mina barn! Nej, det kan han inte. Jag har nyckeln till barnkammaren. Skynda på! Skynda på! Vi får in Först och främst ska vi ha någonting att äta. Aron, kom. Här är min syster från Aron. Ja. Och så till bords. Jag skulle vilja sova. Aron. Våra gäster är trötta. Har du städat kammaren och bäddat sängarna? Jag har utfört allt som morbror beordrade. Alexander, det här, det är Arons dockteater. Om ni ber honom vackert håller han säkert föreställning någon kväll. Bakom den här dörren bor min systers son Ismael. Han är sjuk. Därför måste den här dörren alltid vara stängd. Kom ihåg det, Alexander. Kom ihåg det, Fanny. Ibland sjunger han, också på nätterna. Det är ingenting att fästa sig vid. Ni kommer att vänja er. Så, var försiktig i trappan här nu, Fanny, så att du inte snubblar. Nu ska vi gå den här gången bortåt här. Det är lite kallt och fuktigt här, men det beror på att vi inte vågar elda eller öppna fönstren. Ja, rakt fram här nu. Sen så ska vi igenom den här lilla dörren här. Det är inte så konstigt. Mm. Ja, det här blir ert hem den närmaste tiden. Jag hoppas att ni ska trivas. Gå och lägg dig nu. Så. Godnatt, Fanny. Godnatt, Alexander. På nätterna låser ni dörren inifrån och öppnar inte för någon. Glöm inte er aftonbön. Gå inte. Du vill att jag stannar? Ja. Nu sätter jag mig här.
Jag går och tittar till Ismael. Jag heter Aron. Min bror heter Ismael. Våra föräldrar dog när vi var små. Godnatt. Vad är det där för en bok? Ja, det är en bok med berättelser, tankar, visdomsord och böner. Den är skriven på hebreiska. Jag får bry sig, förstår det språket? Mm. Ska jag läsa någonting för er? Ja, tack. Far Brisak? Ja? Är det alldeles säkert att hans högvärdighet inte kan hämta oss? Du kan vara fullkomligt lugn, Alexander. Läs nu då. Det blir kanske lite hackigt eftersom jag måste översätta. En ung man färdas på en oändlig landsväg tillsammans med många andra människor. Vägen går fram över en stenig slätt där ingenting växer. Solens eld brinner från morgon till afton. Ingenstans finner människorna svalka eller skugga. Det blåser en pinande vind som river upp väldiga moln av damm. Ynglingen drivs framåt av en obegriplig oro. Och han plågas av en brännande törst. Ibland frågar han sig själv eller någon av sina medresenärer om målet för deras vandring. Men svaret blir osäkert och tvekande. Han har själv glömt varför han någonsin gav sig ut på sin färd. Han har också glömt sitt hemland. Och det slutliga målet för resan. Plötsligt en afton står han i en skog. Det skymmer och är alldeles stilla. Kanske hörs solnedgångsvinden i de höga träden. Han står förvånad. Men också ängslig och misstänksam. Han är ensam. Och upptäcker att han hör dåligt eftersom hans öron är inflammerade av dagens obarmhärtiga ljus. Hans mun och svalg är uttorkade av den långa vandringen. Och hans läppar är blodiga och sammanpressade kring förbannelser och hårda ord. Därför hör han inte sorlet av strömmande vatten. Därför märker han inte blänket i skymningen. Han står döv och förblindad vid källans rand och vet inte att den finns. Likt en sömngångare söker han sig fram mellan vattenspeglarna. Hans blinda skicklighet är förunderlig och snart är han tillbaka på den larmande landsvägen. I det brinnande, skugglösa ljuset. En natt vid lägerelden sitter han helt nära en mycket gammal man som berättar för några barn om skogarna och källorna. Ynglingen erinrar sig då vad han har varit med om, men svagt och otydligt, som i en dröm. Han vänder sig misstroget och hövligt till den gamle och frågar: varifrån kommer då allt detta vatten? Det kommer från ett berg vars gässa är täckt av ett mäktigt moln. Vad då för ett moln? Frågar ynglingen. Den gamle svarar: varje människa bär på förhoppningar, rädsla, längtan. Varje människa skriker ut sin förtvivlan eller bär den i sitt sinne. Somliga ber till en bestämd gud. Andra riktar sina rop mot tomheten.
denna förtvivlan, denna förhoppning, denna dröm om förlossning, alla dessa rop, alla dessa tårar samlas under tusen och tusen år och förtätas till ett omätligt moln kring ett högt berg. Ur molnet strömmar regnet ner över berget. Så bildas vattendragen och floderna som genomflyter de stora skogarna. Så bildas källorna där du kan dricka dig otörstig. Där du tvager ditt sönderbrända ansikte. Där du svalkar dina såriga fötter. Alla människor har någon gång hört talas om berget och molnet och källorna. Men de flesta stannar ängsligt kvar på den dammiga landsvägen i det flammande ljuset. Varför stannar det? Frågar ynglingen med stor förvåning. Jag vet sannoliken inte, svarar den gamle. De har kanske inbillat sig själva och varandra att de ska nå sitt okända mål för kvällningen. Vilket okänt mål? Frågar ynglingen. Den gamle rycker på axlarna. Antagligen finns inget mål. Det är ett bedrägeri eller inbildning. Själv är jag på väg mot skogarna och källorna. Jag var där en gång när jag var ung. Och nu letar jag mig tillbaka. Det är inte så lätt, ska jag säga. Nästa morgon bröt ynglingen upp tillsammans med den gamle för att söka berget, molnet, skogarna och de sårlande källorna. Ska vi slå oss ner? Får jag frästa med glas färg? Nej. Nej, inte det. Ett mandelspån, min systers synderliga specialitet. Nej, inte det heller. Jag vill att barnen kommer tillbaka. Staden är liten och skvallret är snart i full gång. Jag fruktar att min kära bror har missuppfattat anledningen till vårt besök. Vi är här för att på familjens och egna vägnar förmå bror att ge Emily och barnen fria. Vi kan inte säga att vi med säkerhet vet vad som förefallit. Vi vet bara att vår kära Emily är ytterst olycklig och att barnen vantrivs i biskopsgården. Vi förstår självklart att en skilsmässa är ett smärtsamt steg för en högt uppsatt kyrkans tjänare. Vi vill gärna på lämpligt sätt solagera, kära bror, för den svåra förlusten.
Jag har preliminärt talat med min mor och vi förklarar oss beredda att ställa ett ansenligt belopp till förfogande. Jag är en summa som min värderade bror självfallet kan använda välgörenhet, en stiftelse eller något annat ändamål som ligger min värderade bror om hjärtat. Vi är eniga med vår kära bror om att allt måste skötas med den största diskretion. Och min mor har förklarat sig villig att företa en resa till Italien med Emily och barnen. Och stanna borta under minst ett år. Låt mig först säga att jag till fullo uppskattar den respekt och generositet som familjen Ekdal är beredd att visa mig med svåra stund. Samtidigt är det mig ytterst smärtsamt men nödvändigt att tala klarspråk. Barnen har rövats bort från hemmet. De måste ovillkorligen utan dröjsmål återföras till sina lagliga föräldrar. Varje tidsutdräkt kommer att förorsaka oss alla, inte minst deras mor, outsägliga lidanden. Då, när barnen återförs, är jag beredd att lyssna till eventuella förslag från familjen Ekdals sida. Men för att undvika ytterligare tidsspillan och missförstånd vill jag poängtera att en skilsmässa står utanför varje möjlig diskussion. Jag är mycket tacksam för min värderade brors precisa och otvetydiga ställningstagande. Samtidigt är jag tvungen meddela min värderade bror att barnen aldrig kommer att återföras till biskopsgården för att därstädes utsättas för de påfrestningar som hittills drabbat dem. Det bör kanske sägas att på den punkten är familjen Ekdal fullständigt enig. Saken är alltså icke förhandlingsbar. Barnen är födda inom vår släkt och vi anser oss ansvariga för deras välbefinnande och utveckling. Det smärtar mig att familjen Ekdal dikterar. Särskilt med tanke på att jag som barnens tyvare har lagen på min sida. Dessutom var jag som kyrkans ämbetsman det moraliska försteget. Men vi har barnen, kära bror. Det gläder mig att min bror finner möjlighet till ett leende i denna pinsamma angelägenhet. Ett juridiskt polisiärt förfarande blir kanske trots allt oundvikligt. Jag betvivlar, min kära Edvard. Du skiter hellre i byxorna än tar smäleken av att kärringarna i din församling börjar vissla mellan löständerna. Det är möjligt att du har moralen och juridiken på din sida, min gubbe. Men du måste räkna med att jag står i förbund med omoralen. Och också om du skulle kamma hem en seger i hovrätten så har vi som står för omoralen dessförinnan tillverkat så många troliga rykten om din person och om din vandel och om ditt hus och din syster och dina pigor och ditt förstånd och dina erotiska utsvävningar och ditt löshår och ditt hyckleri och din hypokondri och din brist på anständighet du för all framtid blir tvungen att predika evangelium för hugenotter och huliganer och hedningar och eskimor. Det här säger jag inte för att skrämma dig, min värderade vän. Jag säger det bara för att vi ska spela med alla korten på bordet. Låt mig nu höra, du tar ditt förnuft till fånga. Om du har något förstås. Brors pajaskonster är lustiga. Jag skulle vara böjd att skratta om brors munveder inte innehöll vad jag skulle vilja kalla ett rejält, ett faktiskt hot. Jag ska tala om någonting för dig, min fina, högvärdiga vän. Någonting som du kanske inte har klart för dig. Jag genomskådar dig. Du är en ovanligt stor fel. Hör nu käften! Snälla Gustav Adolf, och tänk på ditt blodtryck. Har du verkligen bidrag med ursäkt, kära Edvard? Även om vi inte har skilda ståndpunkter i vad som för närvarande synes vara en olöslig konflikt måste vi uppföra oss som bildade människor. Jag tar helt avstånd från Gustav Adolfs uttryck och attityder och ber bara förvisa dem att han inte representerar någon annan än sig själv och absolut inte ger röst åt den samlade familjens synpunkter. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Min värderade bror får ursäkta. Jag ber tusen gånger om ursäkt. Jag är en tölp. Det säger i alla fall min hustru.
Jag saknar blick för människors inre kvalitet. Jag dricker för mycket. Jag är generad. Ber om ursäkt. Ja, vi talar inte mer om saken. Jag är till och med beredd att lyssna till en ärlig mans ärliga mening, även om den är en smula burdus. Får jag servera bror ett glas sherry? Jag försäkrar att den är god. Tack. Tack så mycket. Tack. Jag är verkligen ledsen. Jag är så kär i den där dumma Emily, den där lilla dumma människan. Vi älskar henne. Hela familjen älskar henne, inte sant, Karl? Och sen dog vår bror Oscar och vi tog inte hand om henne tillräckligt. Vi har anledning att förebrå oss åtskilda. Man är så förbannat slö och självupptagen. Det sa jag till Alma i morse. Om vi inte hade varit så förbannat slöja och självupptagna så hade ju det här aldrig blivit... Jag tror inte att vi under förhandenvarande omständigheter kan nå fram till en överenskommelse. Låt oss betrakta vårt i stort sett förtroliga och uppriktiga samtal som en försiktig sondering. Jag fruktar att jag inte delar min värderade brors försiktiga optimism. Jag anser vår förhandling avbruten. Och finner mig nödsakad att precisera min ståndpunkt. Barnen måste återföras till sitt hem inom 12 timmar. I annat fall tvingas jag, trots att det strider mot min natur och mina principer, att anmäla saken till polis och allmän åklagare. Är det tänkbart att man i det fall barnen återförs kan ta upp ett informellt samtal om deras moderns framtida umgänge med familjen Ekdal? Jag är en vän av fasta regler och principer. Ett faktum som inte på något sätt står i motsats till min uppriktiga och lidelsefulla frihetskärlek. Får jag alltså lov att fatta min värderade brors yttrande som ett indirekt löfte om ett framtida samtal i den känsliga frågan rörande Emilys och barnens rörelsefrihet? Brustenheten i vårt liv består till övervägande del av sönderslitna band mellan människor som har förutsättning att älska och akta varandra. Ett grymt och svårfattligt mysterium. Tänk att en människa som jag på nära 100 kilo med fullt utvuxet skägg och förstånd ska behöva sitta på denna löjliga, obekväma stol och höra på denna fullflätade hycklar. Brustenheten i vårt liv. Kyss med den ryggen byter namn. Nu håller du käften, Karl. Du håller käft! Men jag talar om för den här disparata själsmasturbatören vad vi har i bakfickan. Hör på! Då ska du få höra någonting. Edvard Vergeros. Jag har köpt upp dina skuldförbindelser. Det visste du inte, va? Jo, min vän. 110 000 riksdaler i skulder. Och det är alltså jag som dikterar villkoren. Då blir du blek. Det är annars blek, den helige mannen. Är det sant, Karl? Jag tror min själ att näsan blev längre. Ja. Du är allt en särskild sorts buse, du. Edvard Vergerus. Men det är en sak jag har lärt mig i mitt yrke och det är att känna igen lukten av busar. Och som de uppträder i prästrock. Jag vet hur busar ska behandlas. De ska behandlas busaktigt. Lilla Emily ska ha sin skilsmässa i rappet. Men vad ska jag sätta hans helighet i den mest ofriska konkurs? Hmm.
Idiot. Va? Jag sa idiot. Du är en idiot alltså. Jag tycker det var hederligast att tala om för honom att han inte har en chans. Åh, jag blir trött på dig ibland, Gustav Adolf. Jaså, ja. Vad har jag nu gjort för dumt? Det ska du snart bli varse. Vi talade för en stund sedan om fördelarna av att spela med öppna kort. Jag ber att få återkomma till den metaforen om ett ögonblick. Till direktör Ekdal vill jag säga att jag beklagar honom. Hans världsbild är fattig, hans människosyn enkelspårig. Han plågas av den allmänt utbredda missuppfattningen att människan regeras av sina behov. Han tror att allting kan köpas och säljas. Direktör Ekdal är son till en av rikets stora konstnärinnor. Och likväl fattar han föga eller intet av andens obegränsade makt över materien. Han är en stackars Caliban som med klumpiga händer griper efter sina tröpiga redskap. Jag beklagar honom och känner ett uppriktigt medlidande. Min värderade Karl, jag ber att få tacka dig för ett ballast och ett anständigt och värdigt samtal. Jag beklagar att vi inte har enats. Försök någon gång att tala om för din bror. Nej, förresten, han skulle ändå aldrig förstå att det finns människor som är behovslösa, som är likgiltiga för pengar, som avvisar denna världens goda och med glädje låter sig förtalas och besmutsas därför att deras samveten är rena inför Gud den allsmäktige. Så återkommer vi då till vårt kortspel som direktör Ekdal så spirituellt talade om. Tillåt mig att få lägga sista kortet. Ursäkta mig ett ögonblick. Den mannen är ihopgjord av faran själv. Har du någonsin sett en sån iskall slusk? Om du bara inte hade betett dig som en idiot. Ja, jag erkänner. Jag är förtvivlad. Det är fel ord förresten. Jag är jävligt ledsen. Hör du snö, kom tillbaka. Håll käften. Jag håller käften. Kära Gustav Adolf. Kära Karl. Jag kan inte säga hur tacksam jag är för era omsorger och ömhet. Tråkigt nog så har ni missförstått alltsammans. Isak Jacobi har fullkomligt egenmäktigt rövat bort barnen. Det är förfärligt obegripligt. Vi har det så bra och så tryggt här. Edvard är så god mot oss och vi är mycket lyckliga. Jag bönfaller er av allt hjärta att föra barnen tillbaka. Det är sant att jag har varit ängslig och olycklig. Det är sant att jag reste ut till Ekenäset och talade med tant Helena. Det är sant att barnen haft svårigheter med att anpassa sig i den nya omgivningen. Det är sant att vi här i huset lever ett strängare och allvarligare liv än hemma. Men jag är lycklig och trygg. Edvard är godheten själv. Ni måste tro mig. Jag ber er av hela mitt hjärta. Hämta tillbaka mina barn! Jag kan inte leva utan dem! Kära, kära vänner. Gör som jag säger. Allt sammans är ett förfärligt missförstånd. Farväl, mina herrar. Jag måste pinka. Det finns ingen potta. Det blir inte lätt att hitta dasset så här på natten. Man får hoppas det inte spökar. Thank you.
Jävlar, jag tror jag har gått vilse. Det är inte mitt fel att det har gått på tok. Kan inte lämna er? Kan inte det? Det vore mycket bättre att du stack iväg till himlen. För du kan ju ändå inte hjälpa oss. Hela livet levde jag med er barn. Och Emily. Döden gör ingen skillnad. Vad är det, Alexander? Varför kan du inte gå till Gud och säga att han måste slå ihjäl biskopen? Eller är det så att Gud skiter i dig? Att han skiter oss allihop? Har du överhuvudtaget sett Gud där på andra sidan? Ingen jävla har en tanke i huvudet. Nästan allihop idioter. Du måste vara rädd om människor, Alexander. Ska du inte komma och lägga dig? Klockan har slagit 4. Jag kan inte sova. Nej, inte jag heller. Jag har varit inne hos Elsa. Hon är mycket sjuk. Borde sända bud på doktor Fürstenberg. Ja, han kommer imorgon bit. Vad dricker du? Varm buljong. Det hjälper mot sömnlöshet. Får jag? Kan du inte förlåta mig? Jag stannar ju hos dig. Jag stannar. Den här plötsliga eftergivenhet, jag förstår den inte. Drick medan det är varmt. Det fordrar att barnen ska tillbaka. Ja. I så fall är det ohjälpligt. Jag bryr mig inte om det som är ohjälpligt. Jag bryr mig bara om det som är rätt. Jag tyckte att Elsa ropade. Sitt kvar nu. Så jag går och tittar till henne. Kan jag hjälpa faster? Det är så mörkt. Hur mycket är klockan? Snart 4:30. Lång natt. Du borde försöka sova lite. Jag har ont i mina ben. Svullnar och värker.
Jag har hört att världsrymden utvidgar sig. Himlakropparna rusar bort från varandra i svindlande fart. Universum exploderar. Vi befinner oss mitt i explosionsögonblicket. Du påstod en gång att du byter masker oavbrutet. Så att du slutligen inte visste vem du var. Jag har bara en enda mask. Den sitter fastbränd i mitt kött. Skulle jag slita bort den? Jag trodde alltid att människor tyckte om mig. Jag såg mig själv som klok, vidsynt, rättvis. Jag anade aldrig att någon skulle vara i stånd att hata mig. Jag hatar inte. Nej, men din son hatar mig. Jag är rädd för honom. Vem står bakom dörren? Det är Gud som står bakom dörren. Kan du inte komma fram? Ingen levande får se Guds ansikte. Vad vill du med? Jag vill bara bevisa att jag finns. Nu är det slut med mig, va? Vill du kanske se mig, Alexander? Nu ska du få se mig. Nu kommer jag, Alexander. Nu. Jag känner att du blev rädd. Jag blev inte rädd, ett jävla dugg. Nu är det slut med mig, va? Aj, det gör ont. Tjut inte, Alexander. Det var inte meningen att skrämma dig. I alla fall inte så mycket. Jag har varit uppe hela natten och arbetat med den här marionetten. Det är en rik cirkusdirektör i England. Han är galen i våra dockor. Och så hörde jag att du var på en tassa. Hör du? Min bror Ismail är vaken. Han sjunger. Det är synd om Ismail. Han står inte ut med människorna. Ibland blir han rasande och han farlig. Läkarna säger att hans intelligens är skyhögt över det normala. Han läser oavbrutet. Han är oerhört lärd. Och kan allt utantill. Du sa att du hade varit uppe hela natten. Men jag såg att du låg och sov i din morbrors sängkammare. Det är mycket som är konstigt som man inte kan förklara. Det märker man särskilt när man sysslar med magi. Har du sett våra mumie? Nej.
Titta noga, Alexander. Ser att den andas. Den är död sedan över 4000 år, men den andas. Och nu gör jag mörkt i rummet. Vad ser du? Den lyser. Just precis. Men ingen vet varför den är självlysande. Ingen kan förklara det. Det obegripliga gör människor ursinniga. Därför är det bättre att skylla på speglarna, apparaten och projektionerna. Då skrattar folk. Och det är hälsosammare ur alla synpunkter. Framförallt ekonomiskt. Titta noga nu. Min far och mor, de drev en trolleriteater i Sankt Petersburg. Och en kväll, mitt under föreställningen, uppträdde ett riktigt spöke. Det var en moster till min far. Hon hade dött 2 dagar tidigare. Spöket råkade förirra sig bland maskinerna och projektorerna. Det var ett fiasko och far måste betala tillbaka entréavgifterna. Jag vet en del om spöken. Jaså du? Morbror Isak, han påstår att vi är omgivna av verkligheter. Den ena utanför den andra. Han säger att det vimlar av vålnader, andar och spöken. Själar, gengångare, änglar och djävlar. Han säger att minsta sten har eget liv. Vill du ha lite mer kaffe? Ja, tack. Allt är levande. Och allt är Gud eller Guds tanke. Inte bara det goda, utan även det grymmaste. Vad tror du? Om det finns en gud så är han en skit och pissgud som jag skulle ha lust att sparka i röv. Jag tycker din teori är mycket intressant, Alexander. Den förefaller mig dessutom ganska välmotiverad. Ska vi gå till Ismael med hans frukost? För egen del är jag ateist. Om man har blivit uppfostrad till magiker och lär sig alla knepen redan från barndomen så betackar man sig för utomvärldslig inblandning. Som trollkarl tillverkar jag det begripliga. Åskådarna får stå för det obegripliga. Du är verkligen inte bakom flötet, Alexander. Särskilt om man betänker att du bara är 9 år. Jag fyller 11 i november. Ismael. Jag är här med din frukost. Emily. Emily! Jag fick en ask brompulver av din syster eftersom jag var sömlös. Jag hade lagt 3 pulver i buljongen. Det var inte min avsikt att du skulle dricka den. När du gick för att se till Elsa la jag ytterligare 3 pulver i koppen. Du ska sova djupt. När du vaknar är jag borta. Jag går tillbaka till mina barn. Till mitt hem. Och min familj. Du ska bli annorlunda. Du ska komma tillbaka. Jag kommer aldrig tillbaka. Jag ska förgifta ditt liv. Jag ska följa dig från stad utan. Jag ska förstöra dina barns framtid. Jag vet inte längre vad du säger. Jag är vaken. Jag är fruktansvärt vaken.
Det är sen åtminstone. Jag kan inte se längre. Jag är så gift. Äntligen. Är det här? Jag kan inte se. Ismael, jag är här med din frukost. God morgon, Ismael. Det här är Alexander Ekdal, en vän. Lämna oss ensam, Aron. Du behöver inte vara ängslig. Jag ska inte äta upp honom. Också om han ser aptitlig ut. Du kan komma tillbaka om en halvtimme. Gå nu, Aron. Mor Isak skulle inte... Mor Isak är en gammal get och får aldrig kännedom om Alexanders besök. Gå nu. Nej, tack. Jag heter Ismail. Nu vet du väl redan. Och han ska bliva lik en vild åsna. Hans hand ska vara mot var mans hand och var mans hand mot honom. Jag anses farlig. Därför är jag inlåst. På vilket sätt är du farlig? Skriv ditt namn på det här pappret. Här har du pennan. Den är tråkigt nog ganska trubbig, men det går nog ändå. Så ja. Alexander Ekdal. Läs nu vad du själv har skrivit. Det står Ismail Retsinski. Kanske är vi samma person? Kanske har vi inga gränser. Kanske flyter vi genom varandra. Strömmar genom varandra obegränsat och storartat. Du bär på förfärliga tankar. Det är nästan plågsamt att vara i din närhet. Samtidigt är det lockande. Vet du varför? Jag vet inte om jag vill veta. Jag har hört talas om att man gör ett belete av någon man tycker illa om och sticker nålar i beletet. Det är en ganska klumpig metod när man betänker vilka snabba vägar den onda tanken kan gå. Du är en besynnerlig liten person, Alexander. Du vill inte tala om det som du hela tiden tänker. Du bär på en människas död. Vänta lite. Jag vet vem du tänker på. En reslig man med ljust gråsprängt hår. Rätta mig om jag har fel. Han är blåögd. Klara blå ögon och ett gossaktigt ansikte. Rätta mig om jag har fel. Just nu sover han och drömmer att han faller på knä vid altaret. Över altaret hänger den korsfäste profeten. I sin dröm reser han sig och ropar. Min Gud, varför har du övergivit mig? Ingen svarar honom. Inte ens ett skratt. Jag vill inte att du pratar så där. Det är inte jag som talar. Det är du själv. Du inte tveka. Han sover tungt. Plågad av mardrömmar. Ge mig dina händer, Alexander.
Det är egentligen inte nödvändigt, men säkrare. Dörrarna ska slås upp. Ett skrik ska gå genom huset. Jag vill inte. Det är för sent. Det finns bara en väg att gå och jag följer dig. Jag utplånar mig själv. Jag går in i dig, mitt lilla barn. Jag är inte rädd. Jag är hos dig. Jag är din ängel som beskyddar dig. Klockan är 5 på morgonen och solen har just gått upp. Dörrarna slås upp. Nej, vänta. Först ett skrik. Ett ohyggligt skrik som går genom huset. En oformlig, brinnande gestalt rör sig över golvet, skrikande. Jag vill inte. Släpp mig. Släpp mig. Emily, polisen är här. Vill absolut tala med dig. Högt ärade förvergerus, det är min smärtsamma plikt att som stadens högsta rättsvårdande instans tvingas underrätta er om de fruktansvärda omständigheterna kring er makes fasansfulla död. Dessutom måste jag enligt Svea rikes lag och i detta vittnes närvaro kriminalkommissarie Jespersson hålla ett kortare, och det försäkrar jag, i alla avseenden formellt förhör, vilket jag ber er uttryckligen att förlåta mig. Er make, hans högvördighet biskopen, omkom alltså idag på morgon under fasansfulla omständigheter. Tillåter min ordet. Vi tror att vi i detalj har kunnat klarlägga förloppet. Fröken Elsa Bergius, som var allvarligt sjuk, låg i sin säng. På hennes nattusbord stod en brinnande fotogenlampa. Genom en olycklig slump har lampan fallit ner i sängen och antänt såväl sängkläderna som fröken Bergius hår och linne. Brinnande som en fackla har den sjuka rusat genom huset och av en händelse tagit sig in i hans högvördighet biskopens sängkammare. Enligt hans högvördighets syster, fröken Henrietta Vergerus, sov hans högvördighet mycket djupt på ett sömnmedel som ni, fru Vergerus, givet honom tidigare på kvällen. Innan ni efter ett häftigt meningsutbyte med man lämnade huset 20 minuter över 4 på morgonen. Fröken Bergius kastade sig emot den sovande och antände på så sätt såväl hans sängkläder som hans nattrock. Hans högvördighet vaknade och lyckades befria sig från den döende och alltjämt brinnande kvinnan. Men han kunde inte själv släcka den eld som nu förtärde honom. Gamla fru Vergerus fann sin son med sönderbränd underkropp och förkolnat ansikte. Han visade svaga livstecken och ropade gång på gång att hans plågor vore outhärdliga. 10 minuter senare hade läkarambulans kommit till platsen, men då hade hans högvördighet redan befriats från sina kval och utandats sin sista suck. Hur jag inte kan bortse från det faktum att det av er, fru Vergerus, givna sömnmedlet möjligen förvärrade olyckan, kan jag heller inte fästa något allvarliga avseende därvid. Utan måste jag karakterisera det inträffade som ett ohyggligt sammanträffande av särdeles olyckliga omständigheter. Och ber därför, min nådiga, att till eder få framföra
med djupa och uppriktiga deltagande. Kom då, Jesper. Madame, jag hade äran att igår besöka er, men er kammarsnärta avvisade mig med en sårande hälsning. Herr Markis, jag blygs över er framtipsighet och kan inte annat än beklaga att mitt tjänstefolk denna morgon icke hade möjlighet att ånyo avvisa er. Ha! Ni säger att ni älskar mig, herr Markis. Har vi i så fall godheten att förskona mig från er närvaro? För det säger uppriktigt endast hos mig uppväcker harm. För att inte säga vrede vid det förutmjukelsen i åsamkade mig inför hennes majestät drottningen. Se så, herr Markis, varför skaffar oss äran av ett så tidigt besök? Herr Grive! Herr Markis! Endast minnet av det blod ni gjutit för er kejsare, herr Grive, hindrar mig att ögonblickligen och med all makt i ert ansikte tillbaka kasta... Den skändlighet som ni begått mot fru Markisinnan. Inte nog med att detta är den värsta smörja som skrivits på franska språket. Översättningen är dessutom mycket dålig, herr Landahl. Detta säger jag uppriktigt, trots att jag vet att ni gjort er stor möda. Jag vet att det är ett hastverk, herr Morsing. Men vi befinner oss i en kris. Förr spelade vi Shakespeare, min herre. Vi spelade den store Molière. Vi var till och med järva nog att låta Henrik Ibsen komma till tals. Publiksmaken, herr Morsing. Man vill inte längre höra jättarnas sånger. Man nöjer sig med dvärgalåten. Ingen bryr sig längre om vår teater. Inte publiken. Inte familjen Ekdal. Kassan sinar. Våra skådespelare far illa. Anna! Nej, min lilla Emily! Ni stannar hos oss, inte sant? Jag förstår inte varför jag känner mig så jävla rörd. Kära fru Ekta. Kära fru Ekta. Jag har inga ord. Nu blir allt bra igen. Välkommen tillbaks. Tack. Vänner. Jag är fruktansvärt rörd. Kära vänner. Käraste mamma. Högt älskade hustru Alma. Och min älskade Emily. Vackrare än någonsin. Och mina underbara barn. Petra, Jenny och Putte. Och högst den samma lilla Helena Victoria som ligger här så snäll i sin säng. Och Maja flickan. Som jag tycker så mycket om. Samt min oförliknelige broder Karl.
och hans ljuva maka, min högt värderade vän, Isak Jacobi, som gjort denna familj omätliga tjänster. Kära fröken Vega och fröken Ester och ni goda vänner som så trofast hjälper oss i livets uppförsbacke. Sist men icke minst, kära och beundrade, högst talangfulla och genialiska konstnärer, om jag kunde skulle jag sluta er alla till mitt bröst och trycka en ömheten kyss på edra ögnen. En kyss som mer än alla ord skulle säga er min kärlek och min glädje. Skål, Alessa! Skål! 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 Tänk att nu är vi återigen tillsammans. Nu har vår lilla värld slutit sig omkring oss i trygghet, vishet och ordning. Efter en tid av skräck och förvirring. Dödens skuggor har förflyktigats. Vintern är jagat på flykt och glädjen har återvänt till våra hjärtan. Nu måste jag ta mig en titt på lilla Helena Victoria. Hon skrattar åt mig, min dotter Helena Victoria. Nej, nu ska jag hålla tal. Jag skrattar du åt din gamle far. Bryr dig inte om vad han säger. Det är bara dumt. Min visdom är enkel. Det finns nog folk som föraktar min visdom, men det ger jag fan. Förlåt, mamma. Jag ser att du höjer ditt högra ögonbryn. Du tycker att din son pratar för mycket. Men vad lugn, jag ska fatta mig kort. Alltså, och följaktligen. Vi ekdalar är inte komna till världen för att genomskåda den. Tro aldrig det. Vi är inte utrustade med apparater för dylika exkursioner. Det är bäst att ge tusan i de stora sammanhangen. Vi ska leva i det lilla. I den lilla världen. Den ska vi hålla oss till. Och den ska vi odla. Och göra det bästa utav. Plötsligt drabbar döden. Plötsligt öppnar sig avgrunden. Plötsligt ryter stormen och katastrofen är över oss. Allt det där vet vi. Men vi vill inte tänka på de där otrevligheterna. Vi ektalar älskar våra undanflykter. Beröva en människa hennes undanflykter och hon blir vansinnig och börjar slå omkring sig. Människor måste för fan vara begripliga. Annars vågar vi vare sig älska dem eller tala illa om dem. Världen och verkligheten ska vara fattbar. Så att vi med gott samvete kan klaga över enformigheten. Var inte ledsna, kära, storartade konstnär. Aktörer och aktriser, vi behöver er lik förbannat. Det är ni som ska ge oss våra utomvärldsliga rysningar. Eller ännu hellre våra inomvärldsliga förnöjelser. Världen är en rövarkula. Det mörknar mot natt. Ondskan sliter sina fjättrar och går över världen som en galen hund. Förgiftningen drabbar oss alla. Oss ekdalar och alla andra. Ingen går fri. Inte ens Helena Victoria. Eller lilla Aurora. Så kommer det att bli. Därför finns det anledning att vara lycklig när man är lycklig. Vara snäll, giv mild, öm och god. Därför är det nödvändigt och inte det minsta skamligt att glädja sig åt den lilla världen. Den goda maten,
det milda leendet. Fruktträden som blommar, valserna. Ja, nu mina kära, mina älskade vänner, nu har jag pratat slut och ni får ta det för vad ni vill. En obildad restaurangdirektörs sentimentala utgjutelse eller en lallande gubbes eländiga snack, det bryr jag mig inte om. Jag håller en liten kejsarinna i mina armar. Det är fattbart. Och ändå omedligt. En dag bevisar hon att jag har fel i allt det jag har sagt nu. En dag härskar hon inte bara över den lilla världen. Utan över allt sammans. Allt sammans. Sitter du där fortfarande? Ska du inte gå och lägga dig, gubben lilla? Ska vi ha champagne? Jaså. Ska vi det, vännen min? Nu går i alla fall jag upp och lägger mig. Vi ska dricka champagne. Så glöm inte att ta med dig kavajen. Ska ske, översten. Så ja, ungen min. Var nu en duktig flicka så mamma får gå och lägga sig. Jag undrar om inte du har ätit färdigt i alla fall. Jag ska ta henne. Tack, Rosa. Så. Så. Hur trivs du? Alla är så snälla. Särskilt direktören är så snäll. Han måste nog vara en riktig människovän, direktör. Han är alldeles säkert en människovän. Och han är särskilt vänlig mot unga flickor. Så Rosa ska vara försiktig. Godnatt, Rosa. Vi ska dricka champagne. Om gubben är snäll ska få en öl och en skinksmörgås på sängkanten. Kom nu. Emily vill säkert ha ett glas champagne och så ska vi skåla för våra döttrar. Lägg dig nu, Gusten. Åh, jag är så helvetes lycklig. Det är bra det, Gusten, men det är en dag imorgon också och då har du huvudvärk. Tänk att vi är tillsammans Du, Alma, jag reser till landet imorgon för att tala med hantverkarna. Ska jag uträtta något för din räkning? Jag blir kvar till på torsdag. Då försöker jag komma upp till stan. Tycker du inte att jag har världens bästa hustru? Mycket bättre än du förtjänar. Och världens lättaste älskarinna. Ett riktigt litet socker. Åker vi tidigt imorgon? Godnatt. Du, när jag ser dig så vill jag bara gråta av glädje. Tänk att du är tillbaka hos oss igen! Godnatt, Gusten. Godnatt, godnatt, godnatt. Jag är en snäll pojke och tänk på att Alma behöver sova. Ja. Jag vet nog vad Alma behöver. Tant Emily. Men kära någon, vad vill ni så här sent? Vi vill flytta till Stockholm. Maria Negerman ska starta modeaffär och vill att vi ska komma och hjälpa henne.
Och det vill vi så gärna. Ja, förfärligt gärna faktiskt. Men vi har en väldig svårighet. Pappa envisas med det där konditoriet åt Maj. Han är så snäll. Maj orkar inte med pappas förmynderi. Han är så snäll. Han vill leva sitt eget liv och bestämma över sig själv och sitt barn. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Vi har talat med mamma. Hon blev först hemskt upprörd och sa att man inte kunde göra så mot pappa. Men så lugnade hon ner så sa att livet måste ha sin gång. Och att man inte fick tvinga sina barn. Fast hon blev väldigt ledsen på pappas skull. Men du måste tänka på dig själv i första hand. Pappa är faktiskt en gammal gubbe. Inte sant, tant Emily? Gå och lägg er nu, jag ska tala med farmor. Helena. Emily, så trevligt. Välkommen. Jag vill rådgöra med dig. Vill du ha en konjak? Nej, tack. Är det något allvarligt? Ja, Maj och Petra vill flytta till Stockholm. Nå, vad tycker du? Nej, slipper du inte. En sak till. Ja, du har fullkomligt rätt. Oscar bad dig på sin dödsbädd att ta hand om teatern. Jag var själv närvarande, jag minns det mycket väl. Gustav Adolf blir förfärligt sårad. Jag förstår inte denna blödighet med Gustav Adolf. Gusten är mycket skicklig på affärer, men teater har han aldrig begripit sig på. Det är din teater, kära Emily. Det är på tiden att vi är klart för vår kära landsorts Napoleon att han står vid sitt Waterloo. Jag skulle önska att du läste ett nytt teaterstycke av August Strindberg. Uff, den där otäcka kvinnohataren. Nej, vet du vad. Stycket heter Ett drömspel. Jaha. Nå? No. Jag tänkte att vi båda skulle spela. Aldrig livet. Jag har inte stått på scen på... Desto större anledning, Helena. Nu ska jag inte störa dig längre. Oh, du stör mig väl aldrig. Va? Vad skrattar du? Nu är det vi två som bestämmer, inte sant? Tror du det? Godnatt, käraste. Ja, godnatt, min lilla flicka. Allt kan ske. Allt är möjligt och sannolikt. Tid och rum existerar icke. På en obetydlig verklighetsgrund
spinner inbildningen ut och väver nya mönster.